äntligen ta ett märke utan att använda några av mina vampyrkrafter. Wow, det är helt grymt, V. Så du tänker inte alls bli en fladdermus? Nej. Hoppsan, det var ett undantag. Men Vea, du är en vampyr. Och tro mig, du vill inte gå hemifrån utan en magisk karta. Oroa dig inte. Jag har ju mina gröngörlingssaker. Jag har allt jag behöver. Jag tar min gröngörlingsknapp utan något besvär. En liten människostig i människoskog på enkel väg med bär. Kartans magi och vingelsens behag. För du, det är väl rätt så lätt att människa var. Jag ville häxfritt ha eller någon superkraft. Jag nöjer mig med sånt som människor gör som aldrig små grip haft. Nej, tack till sånt som måste se så bra. För du, det är väl rätt så lätt att människa var. Jag har stått läge vid en transylvandisk väg. Havsmaster bor under de berg vi klättrar i. Sova upp och ner, jag väljer marken för att ta en lur. Troppform är ovacker, gå bort idag. För du, det är väl rätt så lätt att människa var. Tryck på din skärm för fler videor och häng med till Disney Junior för att se dina favoritserier.